Nästa, förenkla och trycket. Den här då. Så vi måste multiplicera in hela den här. Så. Till varenda termer inuti parentesen. Så har vi två i A. Här har vi två tredjedelar. Multiplicera med 9. Och sen har vi addera med två tredjedelar. Multiplicera med negativ 3. X. Addera med två tredjedelar. Multiplicera med 2i. Nej, vi ska inte ha den i parentes. Det är ju inte. Det är ju inte negativ. Och sen det nästa ju. Har vi multiplicerat med 4 där. Så vi skulle vilja byta platsen på den. Så har vi negativ 4. Multiplicera med i genom 3. Subtraherar med x genom 4. Addera med. Vi har ju allihopa bråktal. Så 0,5 är ju en halv. Jag skriver som en halv. Så att man blir, det blir lättare. Så, nu har vi negativ 4. Multiplicera med i genom 3. Så har vi negativ 4. Plus negativ 4 menade jag. Multiplicera med i genom 3. Och sen plus negativ 4 igen. Multiplicera med negativ x genom 4. Och sen plus negativ 4 igen. Multiplicera med en halv. Okej. Då har vi den här. Här 1 och sen vi har 3 där. Så den här blir 6. Och den här blir 1 så har vi negativ 2x. Och vi har 4, positiv 4 genom 3i. Alltså den här är 4. Okej. Okay. Och sen vi har negativ. Därför vi har negativ här. Negativ 4i, 4 tredjedelar i. Och sen vi har, den här blir 1. Så har vi positiv 1x. Sen här blir en halv av 4. Det är det 2. Sen vi har negativ 2. Okej. Okay. Så har vi. Den här är 0. Då har vi negativ 2x. Addera med 6 först. Förlåt. Vi börjar med 6. 6. Subtraherar med 2. Och sen subtraherar vi med 2x. Addera med x. Så har vi 4. Subtraherar med x. Och sen b skulle vi räkna. Och trickas värre då x är lika med negativ 5. Och y är lika med 10 upphöjt till negativ 2. Så i b så har vi 4. Subtraherar med negativ 5. Så det måste vara 9. Jag vet inte om de menade med y är lika med 10 upphöjt till negativ 2. Om vi kan göra det utan att förenkla. Men det är onödigt. När man har förenklat den här uttrycket så får man ingen y. Så den här värde är onödigt värde.